Vad händer, gänget? Pack, spark, smäll! Står i vägen, trampar jag ner dig. Är du snäll och ber dem gå härifrån? Ja, jag äger inte stället. Och gjorde det, skulle jag göra en komplett ommöblering. Och börja med dig. Wow! Tjejer, här inne är jag inte farmor. Jag är benknäckaren 16. De första 15 benknäckarna har jag tagit om hand. Kallar ni det att spela? Jag får bättre kombo sen med kontrollen bakom ryggen. Jag slösar bort min tid på er puckon. Så vad tycker ni? Nattklubbsdjuret? Eller? Millennium hipster? Farmor, du äger vad du än har på dig. Gissa vem som just blev inbjuden till sin första musikfestival. Ni får en ledtråd, det är inte den gubben. Jag är så stolt över dig. Tack farmor. Det måste vara för att du ville, inte för att du tycker att du borde. Det är totalpinsamt. För mer av sånt här, titta på Disney Channel.